Mjällby AIF besegrar FC Kristianstad i sista hemmamatchen. Vi ger ordet till Bestrik Lassland. Vad tror du? Ja, det hade ju hoppats på att han får med oss några poäng, men efter 1-1 där kändes det som att Mjällby slog av på takten lite. Jag tänkte att nu har vi chansen ändå. Men vi orkar inte hela vägen. Det räcker med att man tappar positionen en liten stund, så ser de här duktiga, snabba spelarna där och utnyttjar det. Milos? Ja, det känns att vi hade inte blivit så bra eller på vår nivå i fyra halvlek. Men som Besny hade sagt, i andra halvlek vi hade en bättre organisation och en bättre passningsspel och lite mer tålamod. Så hade vi gjort mål på rätt tid och så tredje mål hade jag gjort så utslått om mat. Men jag tänker att jag känns lite inte bra att vi hade förlorat sista match mot Grebbestad. Personligt ville jag ha Kristianstad, Bromål och alla laget kring oss på så högsta nivå som möjligt. Och jag tror inte att Mjällby kan bli stärkt av de laget kring oss är inte på en bra nivå. Vi kan inte serva alla spelare i Skåne och Blekinge. Så jag vill inte prata om tredje del av match som är domare, men där får ju bli avstängd i nästa match. Men där i Grebbestad, det har blivit mycket igång som jag vill inte se. Men som jag säger, jag hoppas att de ska göra en bra sista match hem och jag hoppas att de ska hålla sig kvar på division 1. Jag tänker att det är bra för dem och de hade gjort en bra jobb efter att titta på deras laget. Nu ser jag många unga spelare och jag hoppas att de håller sig kvar. Tycker du att det varit svårt att motivera laget de två sista matcherna när det har varit klart? Ja, precis. Men jag har ett egenskap att jag vill kämpa alla dagar på alla planer i livet. Så jag hoppas att de speglar mina karaktär och att de blir samma som jag. Och de gör en misstag, det är inte problem att ha energi och vilja att vinna alla matcher är inte på rätt stad. Den är det inte bra. Och ja, det hade blivit svårt, men inte ovänligt som är i fotboll. Vi är lite en så sprungen ballon som vi hade haft en aim att vinna liga. Vi hade vunnit när fyra omgångar kvar och vi hade haft Anna aim som är att tappa inte på hemmaplanet och vi hade gjort det, så vi hade blivit på bra roll detta året. Men att göra en bra avslutning och att vinna serien, det är två olika saker. Ja, det är två olika saker. Mm. Det är precis som du säger.